Hej Skutbergsvänner! Idag har vi fått lite tips från Bo Landin hur vi ska filma. Och det har jag lagt upp. Det är inte varje dag man får tips från Bo Landin. Det tyder på att han har ett engagemang för våran sak. Han ser det stora i det lilla. I och med att han har hela världen som arbetsplats. Det jag har filmat nu, det är hörnet på temaparken. Den kommer att vara inhägnad. Och ni såg att jag även fick med stadsbussen. Och det var ju ingen slump. Jag har själv åkt buss förra söndagen. Och det tar en timme från Årholmen till Skutberget. Frågan är om det ska ta så lång tid. Och framförallt om att man inte får ta med cykel. Tycker jag är jättedumt. Karlstad kommun har en version, 100 000. Jag kommer bifoga den versionen så att ni kan se vad det är som kommunen har för version. Och i den versionen så tycker väl jag att vi borde kunna ha en bättre kollektivtrafik till Skutberget. Och framförallt så borde vi väl kunna ta med cyklar. Min son har jämt nyss fått en ny cykel, han har fyllt år. Och han skulle inget hellre vilja komma hit och cykla. Men då måste man ju ha bil och så måste man ha cykelställ på bilen och så vidare. Det hade varit jätteenkelt att kunna ta bussen in och köra här. Hur ska vi lösa det? Jag vet inte. Jag kan inte alla frågor. Utan jag ställer frågan till er. Hur ska vi göra detta? Har ni idéer och förslag? Eller tror ni inte att kollektivtrafik är någon idé när det gäller Skutberget? Jag tror det, för att Skutberget är till för alla och det är ett friluftsområde och då måste man kunna få komma hit på ett smidigt sätt. Det var allt, så får ni ha en trevlig helg och så ta väl om hand om varandra. Ha det gott, tack, hej!